Allihopa, och välkomna till en helt ny video här på min konstiga kanal. Men ändå, jag klipper lite grann för jag ska bara klippa lite grann. Idag ska vi spela Brokehaven. Ja, precis. Brokehaven. Okej. Okay. Tryck på play. Och varför jag är in... ni ser inte mig, va? Eller hur? Jag drömmer mig här bakom så att ni inte ser mig. Men se inte mig då. Det var inget. Titta inte nu. Jag måste bara byta lite grann. Sådär, ja. Det var mycket bättre. Anledningen varför jag har en dunotröja är väl för liksom, alltså, jag har ju den eftersom grön. Jag gillar ju den färgen lite och älskar växter. Titta, jag kan hoppa i växter. Okej, det var inte så roligt, här. Det har kommit en uppdatering med många hus. Det var väldigt många hus eftersom det är två hus. Visst är det många? Alltså två hus. Absolut, det är jättemånga, precis. Jag har tagit det nu att det är jättemånga. Men vi ska kolla in på de nya bilarna. Så vi börjar med en först här, den här. Det här är typ en, en typ glass eller delivery bil, en stor delivery bil. Så vi skriver pizza här, till exempel. Pizza. Så. Och så tar vi det. Så. Stor pizza. Jag kanske skulle skriva det i röd färg också. Eller jag vet inte. Hallå, varför? Röd. Pizza, nu ser det ut som den är varm. Oj, kunde man sitta här bak? Här inne kan man göra lite så här. Man öppnar. Man kanske har tagit med något från affären som ligger där. Som ni ser, eller hemifrån liksom. Eller från byn där. Ja, här kan man titta ut och så står någon där och bara: hej, jag vill ha en kaffe! Okej, vi fixar det på en gång. La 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 la. Sådär, den är klar nu. Okej, hejdå! Ha en bra dag! Detsamma! Okej. Ha en bra dag med. Okej, precis. Hejdå! Jag ska inte göra något, men hejdå! Men jag är precis så perfekt. Och då testar vi nästa bil. Som är den här. Jag kan zooma ut lite. Så här ser den. Det regnar lite och snöar lite nu. Så att där ser man sitt. Kan man ändra det? Nej, man kunde inte ändra det. Utan det här är då bilen. Den är blå. Man kan ändra färg. Men då måste man ha ändra färg game pass. Till exempel här. Den här. Och sen där. Man gör så här, jag ska visa. Eftersom det inte går där så trycker man bara på färg. Jag har en grön. Det kostar Game Pass, ja, precis. Och det är... Varför ändra färg på en bil? Shit, han var läskig. Hallå, jag vill hoppa av. Sådär, ja.
Ja, precis. Ta bort den och så testar vi den. Ja, det blir det här, ja. Precis. Ja. Okej. Så! Det här är då en minibil som man kan sitta två i. Ja. Eller kan man sitta på taket? Ja, det är såklart. Man kan sitta överallt, bak eller fram. På typ varenda bil. Och den här bilen ska vi åka hem med. Men först ska jag visa en sak här. Den här, den är ju då... Det är stjärna. Den där stjärngamepasset. Den. Där är den. Den måste man... Alltså, den bilen. Alltså, den... Den där röda, den måste man ha om man Game Pass liksom. Men jag tycker att det blir bra om vi hittar ett hus. Så kan vi kolla in på de... Just det, man kör upp där. Förlåt, vi kan prata lite på vägen. Och där är någon som är den där blåa bilen. Och jag vill teleportera mig hem. Jag har inget hem, men där. Det ska jag fixa. Nu kanske. Nej, jag hoppar. Ja, perfekt. Perfekt. Nu kan jag välja ett hus. Den där, ja. Då är vi här vid vårt nya hus. Vi är här vid vårt nya hus. Ja, vi är här vid vårt nya hus. Sjung med! Ja, vi är här. Vi är vårt nya hus som inte är ett hus än. Men det ska bli ett hus. Ja, precis. Och jag ska bara se här längst ner. Det finns två nya hus. Och ett av de här husen är stjärna. Och ni kommer ihåg, när det gäller stjärna så kan man inte ta det. Om man inte har det här premium game passet. Så jag tycker att vi hoppar inget mer, eller hoppar och hoppar, men man kan ju hoppa, eller jag vet inte. Jag hoppar nu. Hopp eller hopp! Sådär, men det här huset, det här är det nya huset idag. Eller, ja, den kommer vara för evigt kanske, eller jag vet inte. Herregud, varför är jag så stressad? Jag ska inte vara så stressad. Kom ihåg nu, Maximus. Var inte stressad. Var lugn. Var inte stressad. Var lugn. Okej, jag fattar det, min hjärna. Eller jag vet inte. Vem var det som sa det? Jag vet inte. Man går in här. Ja, precis. Lite lätt. Och så stänger man dörren och låser. Perfekt. Det där. Senast jag kollade så är där inte stängda dörrar. Så där stänger man inte dörrar. Utan man trycker där. Stänger man dörren? Alltså, trycker man där? Dörren stängd. Dörren stängd, ja, precis. Man skulle ju kunna göra så här. Att man gör så. Öppna dörrar. Gör så. Och sen låser dörrar. Och då så kan man gå ut baksidan, men inte framsidan. Mm. Det är bra. Men här inne ser jag att det är... Just det, ett tråkigt badrum. De har lite handdukar som man absolut inte har på en toalett. Och ett badkar som man inte har på en toalett. Man kan faktiskt inte ha det på en toalett eller annan. Man kanske bara har dusch eller något. En toalett som man absolut inte har på en toalett. Och toapapper som man absolut inte har på en toalett. Och en borste och en tandborste som man inte har på en toalett. Och... ett handfat och en spegel som man absolut inte har på en toalett. Och man kan ju då tvätta händerna som man absolut inte kan i riktiga livet. Det är absolut så. Absolut så. Absolut så. Absolut så. Ja. Jag tänkte att när vi har kollat igenom det här huset. Om vi hinner på den här videon. Liksom, jag tror vi kommer hinna. För att
Den här videon kanske blir lång eller inte lång när vi har kollat upp det här huset i alla fall. Här är det vardagsrummet. Som man kan sitta... Vad händer där? Okej, sitta i och titta på lite... Och ni vet om ni har tittat på min förra video. När jag spelade Brokehaven. Så är det så att jag älskar de här. Ja, precis. Brokehaven Neves. Brokehaven Neves. Brokehaven. Ah, ja. Här är då garaget med lite tvättmaskinsmedel, men ingen, eller tvättmaskiner, men ingen tvätt. Smart. Man kanske inte behöver köpa tätt från någon annans hus. Här är det en björn, en garderob typ, och en säng, en lampa och en liten dator som jag spelade i, eller skrivde i luften. Eller vad, jag använde inte ens musen. Hörru du Maximus, det finns en mus där bredvid. Ja, jag vet, men han använde inte det. Det är inte jag som styr att han ska använda den. Och förresten, vem var det som sa det där? Det låter typ som samma röst som jag hörde förut. Men okej. Okay. Nu hoppar ni här. Vänta, oj vad högt jag hoppade. Och där uppe är det typ likadant sovrum, ja precis. Och här är det, yeah, alltså det här är megastort. En megastort kök. Eller kanske inte var så stort, men ja. Vi tänkte utforska det här. Jag tänkte typ, eller jag tänkte, ni kanske vill gå ut med den här videon. Men jag vill inte att ni ska gå ut med den här videon. Men ändå så finns det en banan igår i en, ja ändå. Ja, precis. Jag önskar att det fanns ett stort, lyxigt stjärnhus, det nya. Så vi kunde gå igenom det också. Liksom. Man kan faktiskt åka en bil här idag. Den där ska vi ha. Och vi tar den där, för den är snabb, antar jag. Så man åker liksom här. Man är så cool. Ja. Här är bara såna hus. Men inte där. Här har de stängda gardiner. Önskar man kunde liksom stänga de där gardinerna på taket. Eller fönstren på taket. Eller gardinerna på taket. Eller vad man säger. Jag vet inte. Ja, det är det. Jag vet inte. Men, äsch. Vi ska väl åka till andra husen och se om det finns någon lyxhus där. Jag tror att det finns det, för om vi tittar i chatten så måste man ha någon... Precis, det är många premium här. Det är 3 premium som har skrivit i chatten, 4 nu, men det kanske är samma person. Ja, det kanske är samma person, jag vet inte, men det blev en blå text. Och stjärnan, som ni ser... Där, om ni tittar på min mördare där jag pekade förut. Ja, precis. Men okej. Vi kör upp här. Ja, vi kör... In i den där staketet. Det är det vi ska göra. Ja, precis. Titta vad roligt vi har. Ja, det är det roligaste jag har gjort. Nej, det är det inte. Nej. Nej, det är det inte. Det är det inte. Men den här videon har blivit jättelång. Äsch, det får bli längre. Det är ett bra försök. Eller det är ett bra tips. Det är tips, eller? Eller? Är det tips? Är det... Oj. Ja, precis här. Här, där är det lyxiga huset. För
låter vara tyst där, men jag måste bara se, är ett träd. Det var jättefint med träd. Och där ser vi ett jättelyxigt hus. Men där nere med. Vilket ska jag ta? Jag tror jag tar... jag ska bara klippa lite grann. Så ses vi när vi har hittat rätta huset. Jag körde ner här och jag krockade nästan i en stolpe. Som tur var så krockade jag inte i en stolpe, men det gjorde jag nu, ja. Ja, precis. Varför säger jag sånt? När jag säger en sak, att jag gör en sak. Att jag inte gjorde en sak med det. Då så händer den saken. Alltså, vad är det för konstigt? Har det hänt er? Lämna en like då. Lämna en like om det har hänt er. För jag såklart. Ja. Jag vet inte om ni har. Men jag vill veta det. Hoppas jag att ni vill. Men här så finns det ett hus. Stort. Det här är inte huset. Det är min bil. Här är inget hus. Men vem är du? Han säger att jag får komma in. Ja, men perfekt då. Han hoppar. Han kanske tittar på mig. Han kanske är prenumerant. Och glöm inte att prenumerera om du inte redan har gjort det. Om du prenumererar, då måste du titta på min videos. Eller? Jag vet inte. Nej, ni kanske inte behöver det. Jag vet inte. Men man kan i alla fall parkera och han verkar jätteglad. Han hoppar runt och så. Först ska vi kolla in huset och sen kanske poolen. Ja, vi hoppar av här då. Wow, den hiss. Den är en hiss. Så jag hoppas att vi är uppe nu. Nej. Nu är vi uppe på första, eller ja, man säger första typ. Och det där är längst ner typ. Minus ettvåningen är första. Eller andra våningen kan man säga. Eftersom poolen och allt det där. Precis. Första och det här andra är tvättmaskiner. Lite så här. Jag gick igenom kök om ni såg det. Jag såg att det finns en till våning där uppe. Men först ska vi bara kolla in. Det finns en bubbelpool! Wow! Jag vill inte hoppa ur bubbelpoolen, jag vill sitta i den. Så ja, perfekt då. Nu vill jag inte sitta i den. Så där ja. Nu ska vi gå upp här på den här. Han verkar följa efter mig, jag vet inte varför, men, eller vem det är. Men vi går väl av här på den här våningen. Det är typ en liten bro här. Jo, vad fint. Och här är det... en säng, ett kassaskåp. Ja, vi ska låna kassaskåp. Nej, det gick inte. Och här är det en annan person. Ja, precis. Här är en stor toalett alltså. En väldigt stor toalett. Ja. Och här kan man titta ner. Där kan man titta ner. Lämna en like också. Lämna en like också om du har stjärnan i det här Brookhaven-spelet. Och här är vår säng. Nu börjar det bli lite stekt eftersom den här videon är lite lång. Den är väldigt lång. Den kommer bli typ 20 minuter. Jag vet inte. Den kommer bli, jag vet inte. Men 20 minuter kanske, jag vet inte. Men här är till badrum. Åh, titta här. Det där är inte min bil, va? Nej, jag hoppas att det är hon som var. Annars får jag böter, för jag vill inte ha böter. Här är den här som vet var en brasa där nere. Det är den här skorstenen. Ska vi gå ut och titta om det finns en skorsten? Eller om det går ner ända ner? Det skulle vara coolt om det var det. Alltså, det börjar bli väldigt segt här, men... det gör det inget. Om det ska bli segt. Här var en dator, det missade jag förut.
Men man kan ju då, hon åkte upp, ja precis. Då åker jag ner här och här finns poolen. Blå! Wow. Stor pool också. Ja, men vi ska se. Vad var det där rummet nu igen? Det var typ, jag får gå ut och titta. Där är det brasan, va? Nej, det går inte. Den går inte ner, men det gör inget. Eller vänta. Det går ju upp, menar jag. Jag menar, den kanske går upp. Ja, bra, nu kommer jag ut. Ja, titta där! Ser du det där svarta? Där uppe. Det är den. Där! Ser du den? Ja, nu ska jag i alla fall avsluta den här videon. Ja. Tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera om du inte redan gjort det. Lämna en like om du tyckte den här videon var bra. Eller om ni har stjärna i Brokeven. Eller om ni också liksom, vad heter det? När ni säger något till exempel så här liksom. Ja, det här. Ja, det var nära att jag körde in i en stolpe till exempel. Och så kör man in i en stolpe. Har jag varit det? Har ni varit det? Lämna en like. Eller om liksom ni har stjärnor i det här spelet. Brokehaven. Ja, så hörs vi imorgon i... Jag måste gå. Hej! Imorgon i nästa!